ja, nu är vi bara killar i det här tältet. Jag är enda tjejen. Och så sitter de där och pratar om, ja, när bytte ni kalsonger senast? Vad är grejen? I den här podden så reser vi runt i Sverige och träffar olika kompisgäng. Och idag så är vi här i Östersund. Och i studion så har vi Grace, Elin och Alice. Välkomna. Tack så mycket. Och vad är grejen med er? Ja, vi gör värnplikt. Och ni gör det tillsammans? Ja, vi är 3 stycken gruppchefer på Jämtlands fältjägarkår tillsammans med 30 andra manliga gruppchefer. Sökte ni frivilligt eller blev ni tvingade? Jag blev Ja. ju kallad. Fick ju mitt mönstringspapper och så fick jag åka dit. Men jag hade ju skrivit i på mina svar att jag ville göra värnplikt. För att jag var positivt inställd till det. Men jag är fortfarande kallad med plikt, eller vad man ska säga. Samma för mig. Ja, jag var också positiv. Men ni blev kallade? Ja, vi blev kallade. Men hade ni kunnat skriva så här nej? Alltså man kan ju skriva, man får ju som en skala från 1 till 9 typ så här. Ja, precis. Vad är din inställning till att göra värnplikt? Då kan man ju säga att man inte vill. Men är det så att, för de har ju en procent de ska fylla upp på Plikt- och prövningsverket. Är det så att de måste ta en för att man har så pass bra värden trots att man inte vill. Då blir det att man får ta en. Men ni ville då ändå? Ja. Varför ville ni? Det kändes spännande och sen så har jag fått höra att så här, men det är en erfarenhet du tar med dig för resten av livet. Och för dig, Alice? Jag har alltid velat göra värnplikt och varit intresserad av det. Min pappa har jobbat inom Försvarsmakten. Okej. Och jag har alltid sett positivt på just militär grundutbildning och värnplikt och försvaret i stort. Varför då? Jag tycker det är viktigt. Det är en viktig resurs. Varför då? För att kunna försvara Sverige och för att kunna bidra till Sveriges säkerhet. Skulle ni säga att ni är vänner? Ja, vi är Ja, det vänner. ska jag säga. Ni är vänner? Ja. Men vad blev ni vänner direkt? Vi var ju verkligen inte vänner. Nej, vi var verkligen inte. Verkligen inte Nej, vänner? det var vi inte. Jag kan ju säga, alltså... Första Hatade gången... ni varandra? Nej, det Nej, gjorde vi vi absolut har aldrig inte. hatat varandra och Nej. aldrig något illa emot varandra. Jag tror att det var så nästan förväntat att vi 3 skulle bli vänner eftersom att vi var de enda tjejerna. Så då försökte vi typ motverka det lite. Ja. För att jag minns att när jag satt på bussen från Östersund in till Frösön när jag skulle, liksom första inrycksdagen, då satt jag bredvid Westlund. Ja. Och så var jag så här, vill du ha tuggummi typ? Alltså så här, Ja. hon sa ingenting. Jag försökte Nej, få vi ut pratade lite inte så med här, varandra i början. försökte fråga om så här, hon var taggad eller någonting, Ja. men det var så här helt dött. Ja. Och sen så kommer jag ihåg också när vi träffade Jonsson första gången då, så var det så här. Nej, det bara kom liksom inte riktigt fram till personen. Man visste inte hur man nådde skulle fram. agera. Nej. För man ville dra sig ifrån det här feminina som man egentligen inte Så att ska alla göra. tjejer blir så här bästisar Ja. på en gång liksom. Utan då var man lite så här, nej men jag ska testa det här först. Sen i slutändan så var det ju så ändå. Men det var ändå något specifikt just för att ni var tjejer som ni kände att ni ville dra ifrån. Ja, tyvärr är det så ofta vid inryck att man vill dra sig ifrån sin kvinnliga identitet för att man känner att man kommer in i något som är så mansdominerat. Men man inser ju på vägen att man vill vara en kvinna och jag vill vara absolut en kvinna som är stark och relevant i sammanhanget och vara en kvinna inom Försvarsmakten. Och då är det så här att jag vet exakt vad en typisk lumpen tjej är. För att jag har frågat då ChatGPT. Och är ni beredda då på svaret? Ja. Lumpen tjejer är pick me girls som hatar tjejiga tjejer. Samtidigt så låter de grabbarna göra allt tungt skitjobb när befälet inte ser. Stämmer det? Nej, det stämmer Nej, det skulle jag absolut inte inte. säga. Inte? Nej. Ingenting? Alltså nej, egentligen inte. Vi är ju alltså så här, även fast vi är liksom militärer och man ska vara liksom lite robust och sånt där, så är vi ju fortfarande liksom tjejer. Ja. Så att det är ju, jag känner inte att jag blivit mindre tjej för att jag gjorde värnplikten. Utan jag är ju fortfarande lika tjejer som jag var i 9:an som man är liksom nu. Och vi har ju aldrig varit något annat än tjejer som gör lumpen. Så att det är ju svårt att säga liksom, alltså skillnaden för oss. Ja, jag skulle säga att det blir sån själva könsstereotypen kring det. Själva grabbig och tjejig finns inte riktigt inom Försvarsmakten på det sättet. Det finns ju en militärkultur att man är rak, tydlig, bestämd. Men det har ju bara att göra med ledarskapsförmåga och hur man vill leda en grupp. För ofta i den civila världen så ses ju en tjej som är rak, tydlig, bestämd som kanske är bitchig och uppfattas som sur och bossig. Medan när en man är väldigt rak, tydlig och bestämd så uppfattas han som en jättebra ledare som kan föra en grupp på ett bra sätt. Och det är ju fel. Och det tror jag att Försvarsmakten vill trycka på att tjejer också kan vara befälslämpade.
Och att det inte är någon större könsskillnad som utgör det. Vare sig man är grabbig eller tjejig. Okej, men så ni kände i början att gud, tyckte de att jag var sura och så? Man fick ju aldrig höra det, eller jag fick inte höra det. I alla fall. Men Ja, jag fick ju höra en del. Ja, du fick höra. Ja, jag menar att jag var sur eller att jag hade mens. Ja, Det är väl det typiska ja. stereotyper från någon 18-årig kille som inte vet bättre. Nu vet de ju det. De är ju också jättebegåvade individer och de förstår ju själv. Är ni pick me? Nej. nej, det tror jag inte någon av oss skulle... Alltså om något som tjej inom Försvarsmakten, då vill man ju allt annat än att bli sedd typ. Alltså så här, inte det att man inte vill bli sedd, men det är det att man alla går i gröna kläder. Så att hela grejen med det här är att vi alla ska vara lika. Så att då, alltså Försvarsmakten är inte rätt plats om man vill liksom vara lite extra, alltså... Stå i ett extra stort rampljus. Nej, exakt. Man vill ju bara vara Kolla en på i det det. här kugghjulet och få Ja. allting att fungera till den större enheten. Ja. Men om man skulle då gilla rampljuset lite som tjej, då Ja, kan men man också vara med. Ja, alltså Ja. det är klart man Ja, kan så göra det- lumpen, absolut. Absolut. Det är inte ett hinder på så sätt. Men jag menar bara att det handlar ju aldrig om individen. Nej. Det handlar ju alltid om gruppen, plutonen, kompaniet liksom. Ja. Det är lite den. Man får komma över sitt ego. Men är det så att man måste kanske bevisa sig lite mer som tjej? Ja, Man är ju alltid mer synlig som tjej. Varför då? Just på grund av att vi var så få. Jag tänker på vårat inryck i somras när vi var 30 killar och 3 tjejer. Att vad man än gjorde så blev man lite sedd som det här är tjejerna och det här är killarna. Just för att man är sån minoritet. Men hur känns det då? alltså det var väl lite stressigt i början typ. För att man ville ju bara smälta in. Och så hade man det här lilla ljuset på sig. Och då vart man ju liksom stressad och så här, fan jag måste leva upp till befälens förväntningar och till allas förväntningar. Det, alltså så här, det kunde ju ändå visa sig lite typ, ja men på när vi fysar. Att säga, Ja. Man Ja. hänger ju inte med killarna för att Nej. man har ju fysiskt sett lite sämre förutsättningar. Och Ja. då syns ju det. Och då vill man ju överprestera. Eller visa att så här, ja, jag kan ändå liksom så här, bara för att jag är tjej så är jag liksom inte sämre på något annat sätt. Och killarna har varit så duktiga med, alltså så här, när man liksom börjar sammansvettas som grupp och man pratar om det så här, att de har liksom, ja men de vet om att så är det för oss. Och de har full förståelse för det och tänker ingenting annorlunda eller dåligt. Alltså er självbild då? Jag är Den sänks ju såklart av att känna att man är en börda. Men jag känner inte att vi är en börda längre som vi kanske kände stundtals i somras under vår grundutbildning. Att vi sänkte dem och att vi var en belastning för gruppen. Jag känner absolut inte det nu. Nej. Nu känns det ju som att den har stärkts nästan. Att säga, Ja. ja men jag är ändå tjej och jag är här. Ja. Ja, Och vi jag har ju gör burit samma exakt sak. samma Ja, utrustning, och exakt det är samma liksom- vapen. Det klarar jag och jag har gjort det här. Men har ni mött någon har sagt någonting mot er för att ni gör lumpen? Som är Jag har så här- faktiskt bara fått bra Ja. positivt Att bemötande. folk liksom Och så att här, alla säger tycker det är coolt. Typ, så här. jättehäftigt att du gör lumpen och att du är tjej. Och att du gör det här. Någon gång har man ju fått någon som är så här, åh att du vågar. Typ. Ja. Så här, wow, vågar du göra lumpen? Och det är så här, ja, det är, alltså så här, då får man ju bara svara så gott man kan. Att så här, ja, det är inte direkt. Dels det var ju hälften ett val. Ja. Men det är ju också någonting man bara måste köra liksom. Ja. Om en kille kan våga göra lumpen, varför ska inte jag våga göra lumpen liksom? Ja men precis, för det blir också lite fördomsfullt ju. Alltså det här att så här, wow, gud vad cool fast du är en tjej. Ja, Alltså precis. det blir som en så här, blir vad heter det, lite- backhanded ja, en liten- compliment. Ja, Nedvärdering i det. Alltså så här, vi slänger in liksom 30 18-åriga grabbar här liksom. Och så är det 3 tjejer. Alltså är det någonting där som man kan känna så här, sig utanför eller att det blir så här jobbigt eller är det Nej, jag tycker att de är inkluderande. Och när det har varit små problem så har vi kunnat ta upp det på våran plutonens timme som vi har i slutet av veckan innan permission. Och sagt att vi tycker att det här är ett problem, vi vill ha den här förbättringen. Och då har de tagit till sig det och lyssnat och men vågar man alltid det? förändrat. Alltså, Nej, alltså det är klart, jag fattar att man inte vågar det. Och jag minns att i början så gick man ju och tänkte på det länge. Och det var inte som att det var någonting man bara sa. Att så här, nej men jag tycker att ni är för grabbiga mot mig liksom. Utan då höll man ju lite på det. Sen när tiden liksom, när man kom närmare varandra och när vi kom närmare varandra då enades vi om att så här, nej men den här kulturen tycker inte vi om. Och då när det väl kom ut då var det en förbättring. Men kommer det inte ut då blir det ju ingen förbättring. Alltså, men vad var det då för någonting i början? så här, när vi väl hade ett kvinnligt befäl så kunde vi uppleva att killarna var lite
alltså oseriösa och att de typ så här bara, hon var så jävla sur idag liksom. Men hon var inte sur, hon var liksom bestämd. Och då går det tillbaka till de här normerna som vi pratar om. Precis. Och då sa vi det att vi upplever att de här liksom, ni implementerar de här normerna och att det inte ska vara så. Och då fick killarna liksom backa och säga så, okej, fine, då har vi hört det. Och efter det så tyckte vi att det var liksom Jag tyckte det bra. var en förändring då. Är det kul eller är det dåligt eller tråkigt eller så att vara så få tjejer med så många grabbar? Vi hade väl önskat att det var fler tjejer som gjorde värnplikt. Och speciellt på där vi är, Jämtlands fältjägarkår, att det hade varit fler tjejer. Och inom hela försvarsmakten att man kunde få en jämnare fördelning. Alltså, och det jobbar ju försvaret på också. Ja. Varför Men- tror ni att det är det så då? Eftersom att det här har varit så nytt för tjejer liksom, det var ju inte, alltså det är inte förrän, vad var det, 2017 som 2017 var allmän värnplikt var, Ja. alltså liksom könsneutral värnplikt. Och det är ju liksom inte länge sedan Nej. alls. Så att sen dess har man ju haft den här liksom, rutinen av att killarna gör värnplikt och tjejer gör inte det. Så jag tror att det är liksom någon slags omställning här nu, att man faktiskt ska komma in i det, att man ska vara med och göra värnplikten. Men märker ni att det är en omställning? Ja, det gör man. Absolut. Det gör man. Vi har ju nätverk för värnpliktiga kvinnor som vi tidigare inte har haft. Vilket är jättebra. Vad är det? Eller vad menas med nätverk? Alltså nätverk värnpliktig kvinna, NVK, är ett nätverk för alla värnpliktiga tjejer. Man har ju en representant i varje pluton och sen så har man då en på kompaniet och så en på bataljonen. Det är som, vad ska man säga, en slags facklig representant för tjejerna. Förtroendevald. Ja men precis, så deras rättigheter upprätthålls. Har ni använt det här? Eller har ni utnyttjat det här? Ja, alltså, Fackförbundet. ja men precis. Jag är ju alltså representant och Westlund är också det. Och jag har ju varit på så här möten och då har vi fått dela erfarenheter med varandra och jämföra till exempel hur det är på olika förband. Och vi pratar mycket om materiellfrågor. Typ att utrustningen ska vara anpassad för tjejer. Det som det handlar om är att alla ska ha förutsättningarna till att strida så bra som möjligt. Och då är ju verkligheten så att tjejer och killar har ju olika förutsättningar och de behöver olika typer av materiell då till exempel. Typ det här med underkläderna. Ja. Att så här, folk har fått kroppsskador för att underkläderna inte passar ordentligt. Ja. Då vi har ju fått in såna här anmälningar då. Och vi hade ju som en temporär lösning då att tjejerna fick ett underklädesbidrag. Så att de kunde införskaffa sig civila underkläder för en viss summa pengar då, som de blir ersatta för, som de ska använda då i tjänsten. Och det har då lett till att vi har haft minskade fall med folk som har skav då. I väntan på att Försvarsmakten utvecklar sina egna och att de kommer ikapp med just underkläderna då. Och om vi säger att det skulle ske sexuell trakasseri, hur går det till då? Ja, först så gör man ju en sån här incidentrapport då. Om det är liksom så att det är om det är ett brott, då polisanmäls det ju. Men om det är, vad kan man säga? Jag har inte varit med om det här så jag har aldrig behövt göra en sån här anmälan. Men då får man ju hålla en dialog med då personen som det rör, som har blivit trakasserad och personen som har trakasserat. Och så har man fått, antingen då om det har varit aktuellt att det finns ju olika disciplinnämnder man kan få som värnpliktig. Då är det ju löneavdrag och varning. Så man kan ju få en varning då. Och upprepas det här så blir man liksom omplacerad eller så blir man avrustad exempelvis. Men vågar man göra det? Alltså hade ni vågat göra det? Ja. Ja, alltså jag känner nu på grund av MVK att jag hade vågat göra det. Hade det inte funnits MVK, då hade jag kanske inte vågat göra det. För då ska man stå och prata med kanske ett manligt befäl. Om en annan kanske manlig värnpliktig som man tyckte betedde sig dåligt. Då kanske man inte känner sig helt trygg. Men nu kommer man till, som tjej då, kan man komma till en annan tjej som också gör värnplikt med en. Och liksom känna att man har någon slags förtroende för henne. Det här med att man är, vad kallade ni det? On och off? Ja. Läge på, läge av. Läge på, läge av. Ja, vad är precis. det? Det är mer att man går in i en roll då. Nu sitter vi ju här i uniform och vi är i någon form av tjänst eftersom vi bär den här uniformen och det är en del av det vi gör i tjänst. Ja. Och då är vi ju en del av Försvarsmakten och vill vara representativa för just Försvarsmakten. Men är det svårt då? Så ni känner inte att ni kan vara er själva nu? Jo, Jo, alltså, vi är...
Eller alltså att ni är er själva. Eller förstår du vad jag menar? Ja, var det är klart att vi är oss själva just nu. Om man bara ska ta ett vanligt exempel. Nu är det läge på. Så då heter ju, det här är ju Jonsson och Westlund. Ja. Hade det väl varit läge av, då hade det varit liksom Elin och Alice. I början var det verkligen så här att då var det svårt att skilja på läge Ja. på och av. För då var man får ju sån respekt för att det ska ändå vara strikt och formellt. Så att när man tog på sig uniformen där så var det så här, man vågar ju inte le till någon. Och då fick man liksom en person att säga, nu är det väldigt rakt och tydligt här. Och sen var det läge av när vi fick HVO och vi kunde... Vad är HVO? Höger, vänster. Ja, När man är ledig för kvällen. Eller? Aha. Där man inte känns längre. Ja. Så då när man liksom sitter och spelar spel med resten av plutonen och sådär, då är det ju läge av och då är man ju som vilken annan person som helst, alltså som man alltid är. Men nu så har man ju förstått det att bara för att jag har uniformen på mig och har ett läge på, så kan man ju fortfarande, man pratar ju som vanligt och man ler och sådär. Man har ju också kul i tjänst. Men, och nu, vad är ni på för läge nu? Nu är det ju läge på. Och det finns inte någon chans att jag ska kunna få er på läge av? Alltså grejen är ju att vi får ju säga, det är inte som att Försvarsmakten inskränker oss. Nej, vi har ju yttrandefrihet och vi har ju yttrandefrihet i media. Det är också så här, vad är Försvarsmakten, vad är det för någonting? Jo, men det är ju Sveriges försvar och vi ska kunna skydda Sverige. Det är så här, då vill man ju att personer och människor ska ha tillit till det och förstå att men det här är liksom en trygghet. Vi litar på det här och det här känns tryggt. Men kan ni ändå då, om ni tar av er liksom uniformen och är på er privata, kan ni göra då, är det liksom mer då ändå i smyg att man fuckar ur? Alltså fuckar ur får ni välja vad det är. Men alltså, jag menar, gör ni det i smyg då, inte framför, alltså gud det här får inte komma ut, inga kameror, eller är det mer att så här, det kan jag göra nu för nu är jag liksom men civil, det är ju, eller hur funkar det? Det är ju det att efter man har fått höger vänster om så är man ju inte längre i tjänst. Och då är det ju det att då är man ju civil. Då får man ju, om man vill gå ut till liksom klubben, om man vill partaja liksom, då gör man det. Och sen så om någon får reda på det liksom, det är klart folk kommer ju se. Alltså det är ingenting hemligt man håller. Men då kommer ju folk komma med den frågan så vad gjorde du ute på klubben? Ja, men det var utanför tjänst. Och då är det liksom så. Okay. Vi har fått in jättemycket följarfrågor. Vad kul. Är det typ bara vita som gör lumpen? Och är det mycket rasism? Alltså, jag är ju typ den enda i min grupp som har föräldrar som är från utlandet. Och sen så är det så här, jag är den enda på min pluton som har liksom ett efternamn som inte är typ Andersson eller Svensson sådär. Så att jag kände ju på en gång att så här, shit, det här, nu är det ju bara svenska jag har hamnat med. Sen så kommer det ju liksom folk, alltså ju fler vi blev desto fler dök det ju upp liksom. Men alltså de flesta som gör lumpen är ju alltså svenskar då, om man ska säga. Det är ju min uppfattning i alla fall. Men sen så tycker jag absolut inte att man ska liksom dra sig tillbaka eller tänka att men för att man inte är helt svensk så ska man inte göra lumpen. Min pappa är ju från Nigeria till exempel, men det var aldrig ett hinder. Alltså så här, är man svensk medborgare så tycker jag man ska göra lumpen, punkt. Och det är ju bara bra för en själv och för Sverige. Och sen så här, jag personligen har aldrig upplevt någon liksom rasism, alltså så här, eller någonting riktat mot mig för att jag har en utländsk förälder. Och alltså det är klart att man får ju den här, eftersom vi går på efternamn och det är mitt efternamn som är liksom svåruttalat, då får man ju alltid den så hur uttalar man ditt efternamn? Hur uttalar man ditt efternamn? Men det är bara liksom le och vinka tänkte jag säga. Men det är ju sånt man får förklara för dem att men så här uttalar man det. Och sen så det är klart att ibland så hade man ju önskat att så här, man har önskat att man bara hade varit en Svensson, för då hade det varit lite lättare på det sättet. Men jag har ju inte känt att så här, här ska jag inte vara för att jag inte är helt svensk liksom. Men varför är det så? Alltså, varför är det varför är du den enda? Alltså jag tror att de flesta svenskar har ju en förälder som har gjort värnplikt. Typ på 90-talet, alltså så här, fram till 90-talet så gjorde ju i princip alla värnplikt. Så alla har ju någon farsa eller farfar som bara så här, men när jag gjorde lumpen på 70-talet så bla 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 bla. Och då har det varit ganska naturligt för dem att så här, men jag ska också göra lumpen som min pappa gjorde eller som min farfar gjorde. Men jag har ju liksom ingen i min direkta släkt som har gjort värnplikt nu på modern tid. Så då är det så här, då var jag den första och då var ju det liksom ett extra steg att ta. För jag har ingen som jag kan fråga. Jag kan inte fråga min pappa hur det var att göra värnplikt i Sverige för att han vet inte det. Jag kan inte fråga heller min mamma, för hon har inte heller gjort det. Så då, alltså så här, jag tror att det är en sån grej att har man inte den vanan inom familjen, då känns det liksom ganska långt bort. Får ni sminka er? Alltså vi har ju varierande. Ja, vi har ju en klädkod inom Försvarsmakten och så här uniformsbestämmelser. Vad det är som man får på sig när man har på sig uniform.
Och då är ju smink en sån här sak som, det har ju kommit liksom på tal nu på senare tiden som det har kommit mer och mer tjejer in i Försvarsmakten. Det är en gråzon. Ja, det är ju det. Ja, det är en gråzon. De har ju inte sagt att så här, ni får inte, alltså så här, riktlinjerna är att man ska se naturlig ut. Så man får liksom inte ha rosa ögonskugga eller typ som du har blå eyeliner. Ja. Men man får inte heller, alltså så här, om man väljer att sätta på lite concealer på morgonen för att man tycker att man ser jätteblå ut, då får man väl göra det så länge det ser liksom naturligt ut. Men sen finns det ju fall då smink kan vara alltså opraktiskt, typ ute i fält. Så här, ta med sig massa smink ut och så är det ohygieniskt och så kanske man får ögoninfektion, alltså sådana här saker. Egentligen skulle ju Försvarsmakten behöva gå ut med lite tydligare för de värnpliktiga vad som gäller och inte, och om det finns någon karta på till exempel vilken hårfärg man får ha och inte, och även vad som gäller när det kommer till just smink och hur man väljer att fixa sitt utseende på det yttre. Men vi hade ju en personlig visitation i början där vi fick tillsagt att det inte var okej att sminka sig. Och min hårfärg var inte okej i början av värnplikten. Så jag fick färga om håret. Ja. Och fick du göra det på plats där då? Ja, vi hade ju, det var ju precis vid inryck och det är klart att det var hårdare när vi ryckte in. Och jag blev ju ombedd att antingen snagga mig eller att färga om håret. Och då valde jag att färga om håret när jag kom hem på permissionen. Jag var platinablond innan. Men nu har jag återgått lite till det och färgat tillbaka. Men, För nu är du chief. ja, Så precis. du bestämmer lite. Ja. Hur ser kärlekslivet ut? Nej, ja. Det är väl det vi pratar om, att det inte finns så mycket. Ja. Finns det inte? Existerar det inte? Men jag känner inte att under värnplikten så är det inte jätteprimärt att man hinner med det. Nej, ens. man har ju så mycket man vill göra. Sen samtidigt när man är hemma på permis, då försöker man ju liksom hinna med det bäst man kan. Ja. Men det är ju inte så många som har liksom så här, jag kan bara träffa dig varannan fredag man till har ju lördag mycket liksom. annat att fokusera på. Jo, men alltså, för jag kan ändå tänka mig att så här, typ, om det är så jäkla många killar, Ja. de kanske har lite svårare kanske Ja. just inom. Men alltså ni har ju så jäkla många att välja Ja, jo, mellan. jag tänker så. Ja, Alltså, men- eller, jo, men om man tänker på plats. Alltså, Ja. jag vet Ja. att det inte är ett kollo. Nej. Men alltså, jag menar, Nej, ni jag bor förstår. ju ändå alla med varandra. Ni är ändå Ja. unga. Ja. Det måste ändå vara så många killar liksom, som ni parerar. Att man har ju gått där och så, oj, han var lite extra snygg idag. Ja. Typ sådana där saker, det är klart. Men sen så här, det känns, alltså det är så svårt att förklara, men det känns liksom inte rätt att gå för ens soldatkamrat liksom. Det är klart, sen har jag har ju fått höra att på andra förband, då har det varit liksom så här parbildning och sånt där. Och jag tänkte lite också på det när jag ryckte in, att så här, men så här, hur blir det egentligen om man skulle bli ett par inom Försvarsmakten liksom, så här, kommer man få vara det? Eller Ja, får man det? Ja, alltså Försvarsmakten styr ju inte över vem vi liksom tycker om och inte tycker om. Men det kan ju bli så att, så här, att det blir, vad ska man säga? Omplacering. Ja, om man bor exakt. i samma Att typ så här, lokament. ja, till exempel det. Eller att om det är gäller en chef och en underställd, att man får kanske flytta Jo. på dem så att de Ja. inte är i direkt kontakt med varandra. Så att det kan bli en så här jävig situation. Nej, men just det. Det är inte som att alla värnpliktiga är helt okänsliga människor som aldrig blir kära i varandra. Nej, exakt. Liksom. Det är ju helt omöjligt. Nej, det händer, alltså, det är klart att folk liksom crushar på varandra. Ja. Och man får liksom, det ryktas om att de två gillar varandra typ. Men det är ju det man får ta utanför tjänsten liksom. Ja, ja. Jag tror att det kanske beror på att vi är så extremt få tjejer också. Att vi, Ja. Det blir Ja, för mycket ja. val. man har ju sett allas 70. sidor. Ja. Och de har ju sett den i fält när man varit sliten och inte sovit på 3 dagar och inte ätit. Och... Och då är du inte älskvärd. Nej, men okej, så ni har sett allt. Det Ja, blir vi har för sett mycket. allt. Ja, jag men- känner att nästan det blir för mycket killar ibland. Ja. Ja. När man sover i tältet med dem och så bara, nu är vi bara killar i det här tältet. Jag är enda tjejen. Och så sitter de där och pratar om, när bytte ni kalsonger senast? Ja. Ja, det var några dagar sedan. Och då känner man, jävlar vad ohygieniska de här människorna är. Okej, ni startar krig. Tror ni på krig? Tro på krig. Vi vill ju inte att det ska vara krig. Det är ju det vi motsträvar. Alltså hela den här grejen med att bygga upp Försvarsmakten är ju lite för att avskräcka andra främmande makter för att vilja starta krig med Sverige. Så det här med att vi liksom stöttar krig, det är ju lite mer att det här, vi verkar för att krig inte ska ske. Ja, vi försvarar ju Försvarsmakten Ja, exakt. för att förebygga om kriget skulle komma. Så det är så här, jag skulle inte säga att någon som gör värnplikt aktivt går och tänker så, fan jag hoppas att det blir krig så Nej, att jag det kan gör få vi gå ut. verkligen Alltså, så här, inte. det är inte någonting som händer. Det är bara med att man känner att man har ett ansvar. Ja, Jag känner att jag har ett ansvar
ifall krisen skulle komma. Att jag har ansvar att skydda mitt samhälle. Eftersom att jag är utbildad i det. Då har jag ett ansvar att ta hand om dem som inte kan. Ja. Jo, men att ni vill utbilda er i det. Ja. Om jag vill att någon ska kunna försvara mig, då är det klart att jag måste kunna försvara dem. Och det är en bra anledning till att göra värnplikten. För att man vill kunna ha det här försvaret. Jag kände lite så här att jag har fått ganska mycket av Sverige. Man har fått liksom verkligen. Utbildning, vård, omsorg. Alltså så här, jag är ändå uppvuxen här och jag har fått väldigt mycket av det här landet. Så det här är liksom vårt sätt att ge tillbaka. Ja, Då får ju man vi tar också, ett år av sitt liv. för att ge tillbaka och försvara det som man faktiskt älskar och liksom det som har hjälpt en. Är ni rädda att ni kommer behöva bli placerade? Jag är inte orolig. Jag känner mig trygg i det jag gör. Alltså, det är ju ett faktum man har blivit tvungen att acceptera. Och visst, det är klart att man är rädd för ifall det skulle bli krig. Jag kommer inte stå där och vara liksom helt orädd. Absolut inte. Jag kommer ju vara rädd skulle det hända någonting. Men det är ändå det jag får ta. Jag vet ju vad det är jag gör det för. Och då känner jag mig, som Westlund säger, man känner sig trygg i att jag har min uppgift och den måste jag lösa för att skydda mitt samhälle. Och då är det liksom, då får det kosta vad det kostar. Det här då handlar om att göra lumpen. Så frågan är, hur påverkar det ert psykiska mående? Positivt eller negativt? Det stora hela så skulle jag säga att det är positivt. Ja, jag sa positivt direkt. Men alltså så här, stundvis så är man ju typ, ja men när man inte har ätit på flera timmar och man har gått långt och man är jättetrött, klockan är liksom 03, det är -20. Då liksom, just i den stunden så tär det ju på ens mående. Så här, då mår man ju inte bra. Jag kan inte sitta här och säga att jag mår bra när det är sådär. Då är det skit och då mår man dåligt. Och då är man så här, jag hatar lumpen, jag hatar Försvarsmakten. Fuck allt, fuck alla. Ja. Men när man kommer vidare från det, då inser man att så här, jag tog mig igenom det. Och då är jag en starkare person på grund av det. Precis. Alltså det känns som att gå igenom såna här jobbiga, tuffa motgångar, det stärker en, eller? Ja, det gör det alltså, verkligen. Man har ju aldrig uppskattat det för civila livet så mycket som man gör nu. Alltså bara så här, att få gå på stan som en vanlig människa utan packning, utan vapen. Ja, det är så här, det är liksom, det är en riktig lättnad. Ja, det är nice. Hur har ni gråtit mycket? Alltså jag har inte gråtit så mycket. Nej, inte så mycket. Men i början så, till exempel första fältvanedygnet. När vi hade fått resa förläggning och vi skulle sova i tält första gången och visa sig, så här ser latrinen ut. Då fick man så bara, nej, är det så här det ska vara? Ja. Hur såg latrinen ut? Ja, det var ju bara en liten hink med en presenning runt typ. Och alla som inte vet vad det är, vad är det då? Vad är det man ska göra där? Vad är latrinen? Ja, där gör man nummer 2. Man också då gå iväg en bit bort från resten av tälten. Och sen så får man liksom sitta där i sin ensamhet. Tänk dig då att det är liksom, klockan är 2 och det är becksvart ute. Ska du sitta där i mörkret på en liten hink bakom en gran typ. Men skiter alla i den här hinken? Ja, det är ju uppdelat. Så det är ju inte en hink på liksom 120 pers. Nej. Utan det är ju flera hinkar. Men ja, i stort sett så ja. Men, och då, berätta om när du visste inte att det var så, eller? Nej, men allting bara att såhär, vi kommer sova i det här tältet på backen och såhär, det kommer vara så nu. Och så tänkte vi såhär, vi visste, alltså det var ju du och jag var tillsammans då. Vi visste ju inte heller hur det såg ut eller hur det var uppbyggt. Såhär, kommer vi ha det här varje vecka? Hur länge? Vad är det längsta vi kommer vara ute? Kommer det här vara liksom skitjobbigt? Men så då brast det lite för oss. Ja, man var så ovan med fält i början. Nu har man en helt annan fältvana. Ja. Nu är det så här, det är mysigt och så i tältet och älskar förläggning. Hur stöttar ni varandra? Det kan ju vara allt ifrån typ så här, ja men när någon av oss behöver springa och kissa liksom, då får de andra stå post runt liksom. Typ sådana där saker. Eller men man lånar ju alltid trosskydd och bindor från varandra. Eller bara så här, kan du fläta mitt hår på kvällen? Man får ju också växeldra varandra. Som vi har ju varit ute på mycket övning. Och vi har ju haft extremt mycket fält. Och långa fältperioder. Och en dag så kan ju till exempel Jonsson vara nere. Då kanske jag är på jättebra humör. Då kan jag växeldra henne så att hon hamnar lite högre. Och nästa dag kanske Chioke är jättenere. Då kan Jonsson ha fått hon har fått en energikick och känner att hon kan växeldra. Om det är så att man mår skitdåligt psykiskt, liksom, att säga, jag vill inte där. Vi har ju en alltså försvarshälsa, en organisation då som består av liksom, läkare och sjuksköterskor och psykologer. Så är det så att man känner att så här, men det tär mer,
För att värnplikten ska ju vara det är en utbildning. Man ska ju lära sig saker. Och det är inte meningen att man ska rycka ut och vara svagare än vad man var när man ryckte in. Och märker man då att det tär på en psykiska mående, typ som det gjorde för den här tjejen då, att så här, det var inte... Vilken är det här? Eller vem? Vi hade en på vår pluton bara som av egna skäl liksom inte kunde fortsätta. Då får man ju då vara ärlig med det, ta det med sina befäl. Om man inte vågar ta det med befälen, då får man ta det med sjuksköterskan och psykologen. Och då gör psykologen en utredning och så får man liksom berätta hur mår man. Och så om de då anser att... Då gör de en avvägning. Exakt. Om de anser att så här, nej men du mår inte bra av just det här klimatet. För alla människor är ju inte skapt för det militära. Nej. Och då är det så. Och då får man liksom ta ett steg tillbaka och så får man lämna. Och det gjorde hon då? Ja. Har ni någon kontakt med henne? Ja, hon är ju fortfarande en del av plutonen. Alltså så här, när vi tänker på henne liksom. Och det är inte så att man känner då så här att så här, då är du... Nej, absolut lite inte. sämre, Vi ser svag. inte ner på någon som har Nej, avrustat. verkligen inte. Nej. Alla har ju sina egna skäl. Ja. Och det är också så här, då är det ju bara upp till oss att vara liksom respektfulla och Ja. ta hänsyn till det. Och det är klart att man så här tycker det är tråkigt. Så här, fan, nu får vi inte träffa henne någon mer. Men om det är det som är bäst för henne, då är det liksom det som är. Okej, då ska vi gå vidare till vår quiz- och faktadel. Då ska vi testa era kunskaper om vad ni egentligen kan. Ja. Både om lumpen och att vara tjejlump och lite om Östersund. Är ni redo? Ja. Vad står de här militära förkortningarna för? Ja, kul. Ja, ni gillade ju ord. Och, KB, MÖP och OXA. Ja, ska jag svara? Oj, det var direkt. Ja, KB. Kompanibefäl. Och så, vad var nästa? Militärt överintresserad person. Och sen sista är ju Oxa. oexploderad ammunition. Ja. Ni kunde dem. Ja. Vi går vidare. Skidskytte. Sporten där du både åker skidor och skjuter. Lite som lumpen fast med medaljer ju. Hur många gånger har Östersund stått som värd för VM i skidskytte? Ja, Det är Jonsson. typ varje år nästan känns det. Men typ så här 5 gånger då. Alltså säkert många Nej, gånger. mer tror jag. Mer? 30 stycken kanske? Nej, inte 30. Ja men 20 då. Kan det vara så mycket? Men okej. Du får gissa 15 Jonsson. kanske? Ja, köpa 15. Ja, 15. 15. Ja. Svaret är 3 gånger. Men oj. Jag tänkte jag så här, Men det känns som att de har varit jätteofta. Vadå, är det så ofta? Eller vadå, varför kände du att det var så många? Men varje gång man tittar på tv och så ser man så här skidskytte, ja men då är de i Östersund. Det bara är så. Men det är ju inte VM varje gång. Ja okej då. Men då kanske jag... Vi fintar i oss allihopa. Ja okej. Nästa fråga. Kvinnorna har under flera 100 år bedrivit militärt arbete i olika former. Som sjukvårdare, sömmerskor, mekaniker och kockar. Men när fick kvinnor formellt inträde till alla delar av Försvarsmakten? Det här borde jag kunna. Jag minns att de började ju inom flygvapnet. De var ju först med att låta kvinnor komma in. Men sen så vet jag att jag tror det var typ på 80-talet eller någonting som kvinnor blev... Nej, jag tänker att det är vid allmän värnplikt. Nej men Men för det att infördes. man kunde ju söka som kvinna. Men, då Men har fick man ju kunnat också... söka till exempel SOG som kvinna Ja, det innan? har man. Det har man. Men då har det bara varit det att man inte har varit typ lämpad tror jag. Jag tror att det var typ sent 80-tal, början på 90-talet. Men jag kan inte sätta ett exakt datum alltså. Vad är såg? Särskilda operationsgruppen. Varför kan inte kvinnor vara där? Jo det kan de. Jo, det kan kvinnor. Ja. Men jag tänker att... Jo de har ju kunnat Ja. söka. Men det är bara det att de inte har blivit antagna. ja. Nej. Antar jag. Men okej, men ni får säga ni får säga olika årtal. Säg ett varsitt årtal. 87. 7. 93. Jag tror typ 2005. Grace var närmast. Det var 1989. Ja. Ja, snyggt, det var väldigt nära. Ja. Då är vi klara med quizet. Ja. Ni löser det så bra. Snabbt och bara sådär. Ja, ni kunde det. Om ni skulle få välja ett kompisgäng, vilka skulle ni vilja vara med i podden då? De ska ha någonting så här gemensamt. En vängrupp inom typ så här ursprungsbefolkningen. Typ samisk. Ja, det har varit intressant. För de får man inte typ höra så mycket om. Egentligen. Nej. Man hör ju lite så här i skolan typ att men det finns samer. Ja, men bra. Tack för att ni ville komma hit. Och vill ni se mer av Tänk till, glöm då inte att följa oss på YouTube, Insta och TikTok. Och vill ni höra mer av podden, då finns vi där poddar finns. Och skulle du tillsammans med ditt kompisgäng vara med i våran podd, då får ni jättegärna DM oss på Instagram på Tänk till. Till nästa gång, hej då!